Mina damer och mina herrar, hjärtligt välkomna till ännu en ny video, en helt ny serie på kanalen. Det var ju väldigt länge sedan jag drog till olika städer, län och så vidare, åkte hem till folk och käkade deras mat, deras hamburgare som jag körde förut. Det är en ny serie som jag har tänkt på väldigt, väldigt länge som jag vill starta upp, och det är samma koncept egentligen som börjar serien, fast det vi kommer göra nu är att jag kommer dra hem till folk och de får bjuda mig på vilken maträtt som helst förutom burgare, för det känner jag att det har vi typ gjort nu, eller? Första episoden av Hela Sverige grillar, med lite inspiration av Hela Sverige bakar, självklart. Kör till TV4 och allt vad det är liksom. Skillnaden här är att jag åker hem till folk och de får bjuda mig på vilken maträtt som helst. Men det måste ske på grillen, för vi alla älskar ju grill, i alla fall. Och jag är ju taggad på att det blir liksom lite roliga rätter under den här seriens gång. Ja, men det kan vara köttbullar, det kan vara pannbiff, det kan vara pannkakor, det kan vara något veganskt eller vegetariskt kanske också, vad vet jag. Jag måste ju bara gilla det gröna någon gång, lite mer i alla fall. För idag är jag en köttätare liksom, och absolut, man käkar lite grönt och blad och sådär ibland. Men vad vet jag, bara för att det är grill så betyder det inte att det måste vara liksom en köttbit som man har daskat på. Utan det kan vara vad som helst. Det som jag tycker är kul med den här serien, om man jämför med Börja-serien, det är att när jag åkte hem till folk och käkade burgare, då visste man att det var alltid hamburgare, hamburgare, hamburgare. Men här vet man ju inte liksom. Nu idag ska jag hem till 4 personer och jag har ingen aning vad de kommer bjuda mig på. Det kan vara, jag menar som sagt, vad som helst. Jag vet inte, och det som blir roligare här sen tror jag. Så gott folk, hjärtligt välkomna till första episoden av Hela Sverige grillar. Idag befinner vi oss i Västerås och vi ska kolla vad de går för här när det just kommer till grillen. Det är månad januari, det är ganska kallt ute och många så säger att det är inte grillsäsong och jag har ställt in grillen och det är inte läge nu. Men vet du vad? Det där skiter jag fullständigt i. Det finns ingenting som heter grillsäsong, det har vi lärt oss nu i laget tror jag. Men om det är någon rackare som fortfarande tror på det med grillsäsong och så vidare, kan jag säga att det finns inte. Man kan alltid grilla. Glöm inte att lämna en like på den här videon, subscriba på kanalen om du är ny och kommentera en stad som jag borde dra till i nästa episod. För vi kommer inte köra län i den här serien utan vi kommer köra städer. Så skriv en stad i kommentarsfältet så kanske jag drar dit i framtiden. Välkommen till episod 1, nu kör vi igång. Fan, det som jag tänkt på med Västerås, vad är det känt för egentligen? För mig så är det Merch Sweden, det är Fredde liksom. Och sen är det nog, det är kanske inte så mycket mer. Är det Fredde som representerar hela Västerås? Kanske är. Västerås, Borås, Portalen. Samma sak om du frågar mig. Ja, nu är vi en liten bit utanför Västerås och nu ska vi hämta en kille som heter Linus. Och den här grabben vet jag faktiskt inte om han kan laga mat. Jag har ju sett han lite på YouTube, det ska jag väl säga. Och vad jag sett där så är det mycket bilcontent och det är köra snabbt i bilar och så vidare. Lite gym också och sådär. Så jag tänker att vi kollar vad Linus går för. Jag har aldrig träffat den här personen tidigare men vi har skrivit ganska mycket fram och tillbaka. Så han sa det, nu när du är i Västerås så måste du komma hem till mig. Så ska jag få bjuda dig på en rejäl köttbit. Så jag är taggad på det här. Häng med! Ja, då har vi kommit hem till Linus helt enkelt. Och här står det, ring på klockan. För hundarna är lösa och vakta oss och huset. Jag är lite hundrädd för er som inte vet. Lång historia kort. Hundar har bitit mig back in days. Men skitsamma. Vi kliver in här. Jävla fin kåka då. Vad fan är det här? Ja, då. Ja men tjenare. Hallå där. Hallå, välkomna till mitt ute i ingenmansland. All right. Tack så fan. Coolt. Du hade ju pajat min grill ju. Så vi fick ju låna farsans hus. Ja. Funkar den grillen då? Du, den är grym. All right. Så det blir Du har ju hypat. Inte hundrädda. Jag sa precis det. Alltså, jo, jag är lite hundrädd. Det är bra, men de ser inte så farliga ut. Ta den som ser snällast ut. Ja, den snällaste. Nej, alltså, och det är till och med tavlor på hundar, eller är det de? Ja. Vilken här är... Ja, men vilka de här tre är snällast? I mitten såklart, den som ser farligast ut. Ja, det är så? Ja, hon är rysk champion, så det är därför hon inte har några öron som är kuperade. Jag förstår. Hon är inte så stor, så det är lugnt. Okej, nu tar vi lugnt här. Okej. Tjena. Ja, vad bra. Nu har du gjort det. Ja, nu har jag gjort det. Jag tänkte så här, så att du inte blir asrädd sen. Nej, tjena. Det här händer, va? Vet du, och grejen är att jag är ju totalt värdelös på att laga mat. Ja, det är så. Okej. Jag fick en liten känsla av att du har liksom ett litet S i rockarna. Du har gått in i tryhard mode. Ja, det är så. Ja, nej men vad fan, jag tänkte så här. När du skrev att du skulle till Västerås, det var ju bara ett skämt när jag skrev.
kom hit så fick jag mat åt dig. Nu kan jag, alltså jag har gått all in. All right, ja, men att, nice. Men jag vill bara att du ska veta att nivån inte är så hög. Och fy fan. Den där tänkte jag. Vad trevligt ställe. Här har vi förberett, vet du. Åh, jäklar. Här kan man sitta och chilla. Jajamän. Så du får, jag tänkte att du får ansvaret att berätta vart vi ska sitta och käka sen. Vi har lite olika alternativ. All right. Alltså jag hade ju velat säga ute liksom. Nu är det lite kallt och sådär. Men alltså vadå, om man kan lösa något litet bord hit så... Sitta här hade varit jävligt trevligt. Ja. Jag tänkte säga här på sommaren det var jävligt trevligt, men vadå, vintern funkar ju bra. Det funkar alldeles utmärkt. Ja. Och grejerna, farsan och de bodde ute vid vattnet förut. Ja. Och sen så med de här jävla hundarna och allting. De hade tre innan, nu har de bara två kvar. Så då bara, nej, vi ska flytta ut på landet. Jag tänkte, hur fan ska de palla det? Ja. Men det funkar alldeles utmärkt. Ja, men här trivs man, det kan jag tänka mig. Det jag tänker, vi ska försöka laga så mycket som möjligt här ute. Ja. Det enda jag kommer göra inne, det är att koka potatis. All right. Och sen så krossar vi den så här, och sen kör vi den på grillen i slutet. Oh, nice. Jag måste bara säga det här vill jag ha i framtiden. Gärna nu, men jag har svårt att se att jag kan ha det liksom. Men det här är ju... Det är sjukt. Alltså fatta och smasha burgare så här och bara, du går varvet runt. Ja. Så när vi kör familjemiddagar och allt sånt, då är det ju Som så lägger man ett stekbord eller en panna här uppe på, så kan man göra. Exakt. Nej, för fan vad nice. Så vi bara brassar på den här nu. Men farsan har ju stort intresse för grill. Nej, det är nog Susanne som vi träffade. Jaha, okej. Okay. Ja, det är så. Farsan har lagat mat åt mig två gånger. Ja. En gång i McDonalds-kön och en gång så bad jag honom när jag spelade hockey. Så hade vi skitbråttom mellan skolan och isträningen. Så sa jag, kan du bara brassa på lite jävla pasta liksom. Ja. Så att när jag kom hem, då hade han kokat pastan som han gör med ris. Vattnet var alltså borta. Så det var sån jävla gröt. Så det gick på helt jävla oerhört. Okej, all right. Han var ICA-handlare hela livet. Liksom. Så att han har så här köttutbildningar och allting, men han är totalt ointresserad av att laga mat. Åh fan, det är tråkigt när man har det här liksom. Ja, men Susanne, det är hon som är mannen i huset. Okej. Ja, men jag förstår. Det här kommer du inte använda någonting, eller? Nej. Nej. Det här är ju lite ballare, tänker jag. Det här är 100%, men det är ändå nice med ljusen och grejer. Ja. Det är trevligt alltså. Ja, men jag sa, nu får vi fan anstränga oss lite, för blir maten äcklig, ja, så tänker jag att vi kan kompensera med sånt här. Sant. Men är det här vad jag tror att det är? Ja, det är väl en rök. Är det en rökare? Jajamän. Jävlar. Det är här man gör, vad heter det? Beef jerky. Ja, exakt. Jag var hos en kille i somras som bjöd mig, och stod jag med sån här rackare, när den här fryser fast. Ja. Ja, exakt. Ja, då hade han det. Gott som fan. Det måste vi testa. Ja, vi har testat och kört lite olika med olika typer av granris och grejer och få lite. Riktigt nice alltså. Vad nördigt det där var när man började läsa på lite med vad det var man skulle ha för typ av ved och alla Det var en helt ny värld. Jag kan tänka mig det. Alltså grejen är, jag brukar ju försvinna lite när matlagningen sker. Mm. Så ploppar jag fram när det är klart. Så det är din show liksom, gör din grej. Jag tror på det här starkt. Alltså du har ju bra förutsättningar. Alltså bara det här liksom. Jag sätter mig i killen. Då springer vi in och börjar koka potatis. Ja. Jag heter Linus Brostedt, även kallad SWK, och har en YouTube-kanal som heter Life of SVK. Men jag försöker att identifiera mig själv som en entreprenör och driver idag 5 bolag. Och idag ska vi alltså laga mat åt Sampe, och det här är en enormt ärofylld uppgift. Så att jag har gått all in. Vi har 1 kilo oxfilé, vi har lite sparris, vi har lite champinjoner, vi har tomater, så vi ska berätta så att vi får lite färg på tallriken. Sen har jag förberett vitlökssmör med persilja, dill och lite gräslök. Sen ska vi koka lite potatis, och sen ska vi krossa den, och sen ska vi avsluta och sätta som pricken över it på grillen, så vi får den här riktigt goda smaken. Och vet ni vad? Jag kan inte laga mat, men jag ska göra det bästa jag kan. Nu kör vi. Ja, vi börjar här inne i köket. Jag ringde till farsan igår, bara, du, jag kommer att låna ditt hus. Han bara, jaha, vad fan ska du göra? Jag ska laga mat. Bara, alltså, det lät ju som en mytomana deluxe. Vi ska ge mig lite, kan man ha flingsalt i, det måste man kunna ha. Så. Och det viktigaste när man ska hantera kött, det är att man slår lite så här på den. Då, så att den blir lite mör och fin. Nu är jag så jävla larvig så att jag brukar ju skära bort det här. Men jag tror att Sampe, han är en sån här riktig karakar. Så att han vill nog ha det riktigt. Han vill ha det här som ger smak. Jag är ju inte riktigt av en fin smakare alltså. Och sen ska vi nog göra tjocka skivor. Ah, fy fan, vad ser jag nu? Alltså det här är till mig. Sampe ska få korn.
Han ska få en riktig jävla kornbiff. Direkt från frysen, tänker jag. Jag kommer aldrig bli en matlagningsexpert. Det kan jag lova dig. Jag tänker så här att det måste ju vara färg. Jag kommer ju... sparris, jag vet inte varför. Men alltid när man kör lite så här kött och grejer så slänger jag på sparris. Jag tycker inte ens sparris är gott egentligen. Men jag tänker att det får mig att se lite vuxnare ut än vad jag egentligen är. Och det är alltid bra. Nu jävlar, nu måste vi rappa på här. Sen champinjoner, det här är så jävla gött alltså. Så tanken är så här, bara för att debriefa er lite. Vi steker den här rackaren. Här då kommer den här komma jävla nära elden. Och sen så lägger vi det lite på kanten. Då kommer vi nog få en grym stekyta. Det här jävla köttsaften som ligger kvar i botten här. Då skickar vi i de där grejerna. Tomaterna och det kör vi på kanten. Men när potatisen är klar sen och vi har krossat den här jäveln, då slänger vi in och så gör vi det sista touchen medan köttet får vila lite. Jag tror att det här kommer... Jag har en plan och jag har faktiskt googlat lite. Jag kan ju ingenting, men det är kul. Champinjoner, perfekt. På il med lite olja sen bara så kommer de här bli så jävla fina alltså. Fan, det är som att jag håller på att laga mat åt ett helt kompani, men jag har ju sett hur mycket han äter. Det är ju för fan helt sjukt. Så då måste jag ju ladda på. Jag ska ta i från tårna helt enkelt. Så de där kör vi bara halvorna och sen så bara mosar vi på med det här. Åh fan, nu börjar det bli bråttom här. Känner ni pressen här? Så, nu kör vi. Nu jävlar. Förstår ni floppen om jag skulle tappa? Jag bär med ena fingret här på den här sidan. Det har liksom börjat för bra, så det är bara nu det kan gå ut för, tänker jag. Så nu måste vi fan koncentrera. Åh jävlar. Så, det måste ju fan kunna gå och steka i den där. Då ska vi ha olja, det har jag också glömt. Här, jävlar. Så, jävlar vad. De där matar vi rådjuren med, perfekt. Nu, kolla. Lite mer olja på det där, så. Viktigt här, det är olja på. Slår man lite här först. Oj fan, jag har glömt det viktigaste. Nu hörni. Nej, jag måste knyta bakom. Nu är jag typ som Ernst, fast lite sämre. Ser det bra ut? Och det här är ju alltså ett kritiskt steg. För kött vill man ju liksom inte fucka upp. Jag vet ju att det är många köttintresserade som tittar på kanalen. Jag ber om ursäkt för tid kan man säga. De här kommer ju definitivt rulla ner. Ah, aldrig varit så koncentrerad i hela mitt liv. Fan, ska man kunna se? Man ser ju inte ens kött. Salt, peppar. Jag är ju mer salt och peppar kille, men jag vet inte fan. Ska vi dra på lite chili? Ja, ah, nej. Nej, det gör vi inte. Åh, perfekt. Kanske lite för länge. Skit också. Fan vad stressigt det här blev då. Men du, det här blev ju faktiskt bra till och med. Men vad fan, man ser ju inte. Jag hämtar en jävla lövblå så vi ser köttet. Fin stekyta måste jag faktiskt se. Nu blev jag lite imponerad av mig själv här ändå. Titta inte för fan. Gå in med det för fan. Jävel. Och just det, de här också. Åh, de här också. Skit i dem, tänker ni nu. Håll koll på köttet. Ja, jag är lite beredd att hålla med faktiskt. Fan vad svårt det var att se. Det man inte vill att det ska bli, det är för genomstekt. Vi vill fortfarande... Jag vill inte ha dem helt blodiga, men jag vill inte heller ha dem liksom helt igenom. Ge på lite skjuts på den här jäveln, så vi får lite mer stekyta. Just det, ska ju se så här relaxed ut. Ja, välkommen hem till mig. Det är inte ens det är det. Nu gör jag bedömningen att det här kommer vara lite rött i mitten. Vi har lite mer färg på den där också. Det är viktiga sekunder vi jobbar med. Nu skulle jag egentligen vilja gå in med de där rackarna. Skit också! Ja, det var tur jag hade många. Det här har jag sett. Så här kör de asiatiska kockarna. De jobbar alltid med två verktyg. Så jag tänker att det är därför jag också gör det. För att jag vill ju imponera. Och du Sampe, när du tittar på den här videon efteråt. Kommer du se att jag jobbar... Linus! Ja, det är han från Västerås som jobbar med två verktyg. Vilket proffs! Jag springer in och ställer in köttet så att inte det behöver stå ute i kylan. Sen ska vi gå in och fixa potatisen, för det är fan dags nu alltså. Ja men kolla där, åh fy fan, nu snackar vi. Ja. Jag ställer den här inne bara, det är bara så jävla. Jag slog ett getöga genom fönstret här och
spanade lite här i smyg. Och det ser bra ut. Ser det bra ut? Ja, ja, för fan. Fy fan vad bra. Nu är det stress. Ja, nej men det... Ja, vi har kommit rätt. Vi har kommit rätt, 110%. Det är alla förutsättningar till att det här kan bli riktigt jävla bra och gott. Nu handlar det bara om Linus här, ifall han kan leverera någonting. Så han har förutsättningarna. Jag tror han har varorna också. Nu handlar det om hans kreativa grejer. Det är tre steg liksom. Men jag tror absolut att vi har någonting att se fram emot här. Jag är hungrig, som fan. Det är nu det händer. Det är nu jag tappar fattningen. Det är nu. Kolla här. Nu kör vi. Jag tror inte att det är så här man ska göra, men helt seriöst, alla bra sätt är bra utan han dåliga, brukar man säga. Och nu tänker ni, vad har han gjort nu när han förstört potatisen? Det här nu. Vi ska ha med oss smör och sen ska vi ha med oss havssaltet där ute. Man toppar med lite färsk dill. Nu ska vi alltså göra den här lite så här smörstekt. Egentligen skulle de ha hållit ihop lite bättre, men... Och så tänker ni, ska jag ha olja istället? Nej, nu är det fan smör vi ska ha. Ja, det är ju inte som jag hade tänkt, men jag tror att det här kommer bli mega faktiskt. Mer smör, säger ni? Ja, säger jag. Jag tror inte Sampe kommer så bli imponerad över potatisen faktiskt. Men det kanske är ett nytt recept jag hittar på eller något. Att få olja på. Vi tar allting. Vad fan spelar det för roll? Kör bara. Det är typ potatismos fast annorlunda. Och jag äter alltid potatis med skal. Det är fan det bästa som finns. Till och med när jag är potatismos. Då har vi nog tillbehören. Vi ska salta lite på det där. Och sen så har vi... Just det. Vi har ju för fan vitlökssmöret i kylen. Man får de här bitarna som är så. En tomatjäkel. Vad tror vi? Ja, vi kör det. Zampinjona! Fan, jag ändrar taktik. Det där var ju inget bra. Brostet, nu får du fan skärpa det. Skit också, vi vänder på dem. Och jag håller på och kladdar hela tiden. Vad håller jag på med? Så det är någonting då. Har du Sampe? Här har vi då oxfilé serverat med lite grillade grönsaker. Mm-hmm, mm-hmm. En våldsförd potatis och sen så har du jättemycket champinjoner. Ja, champinjoner, sparris, tomater, vad sa du? Mycket vitlökssmör på. Nej, den har du där. Ja, här har vi den. Hela den med vitlökssmör. Okej. Det ser ju jäkligt bra ut. Nej, men det ska jag väl säga. Ja. Och du har ju inte snålat med köttet med. Nej, så är det. Jag har 800 gram till där borta. Ja, lite röd kanske för min smak, ska jag väl säga. Men vi kan kolla hur den andra ser ut här. Jag tog de största bitarna. Fan, jag är så van att bara käka med händerna, du vet, det är hamburgare. Nu kör vi kniv och gaffel liksom. Ja, men nu, det här var bra. Var den bättre? Ja, jag hittade en annan rackare som var jäkligt fin här. Men vi testar väl lite av allt det goda här, känner väl jag. Så tar vi en liten halva av en potät här också. Okay. Ja, men det ser ju, visuellt så ser det jäkligt snyggt ut. Det måste jag verkligen säga. Tack. Så... Okej. Det var bra skit. Var det? Ja, för fan. Du lagar inte mycket mat eller? Nej. Eller ja, typ varje dag med döttrarna. Men det är mycket så här matlådor. Det är ris och sen kör man ju mycket samma lika. Men det är inte så att man bara, nu ska jag sitta och göra något speciellt. Lägger ner flera timmar på matlagning. Nej, det har inte tålamod till. Nej, alltså jag ska väl säga att jag är lite likadan. Alltså, när jag är hungrig och vill ha mat, då vill jag bara göra någonting snabbt så att det är klart. Liksom. Men man har inte tid och orkar inte oftast stå i timmar och laga mat. Sen ska man käka upp det på 5 minuter. Ja, och sen är jag börjetorsk. Ja. Nej, men där är vi lika. Alltså, det är svårt att misslyckas med en börjare. Men grillen, den är ju, alltså, det här är ju helig mark. Ärligt talas. Det var riktigt bra. Det tycker jag verkligen. Jag är lite förvånad att köttet var så blodigt, men det var ju så jävla rökigt, det såg ju ingenting. Ja, alltså, den där. Hur länge fick den ligga? Ja, jag vet inte. Det var ju inte länge på ena sidan. Nej. Men jag trodde den där var... Den är fan grov den där alltså. Ja, den hade man ju kunnat daska upp på grillen någon minut till, tror jag. Ja. Den här är väl mer acceptabel. Du måste prova en tunnare. Jag var ju inte asbra på att skära dem jämnt. Jag hade ju världens löjaste kniv. Den där tror jag är bättre. Okej, vi kollar. Ja, absolut.
den här var ju en jävla... Alltså, många kan ju gilla det här. Ja. Alltså, jag är ju inte så. Jag vill ju ha det genomsnitt. Jag stod faktiskt och pratade med folket där ute. Ja. Och sa så här, fan jag tror att du gillar blodiga biffar alltså. Ja. Men det där är... Jo men det gör jag, till en viss del. Du vet nivån mellan medium och liksom well done. Jag vet inte riktigt vad det kallas för liksom. Det tycker jag är nice. Jag vill ju ha så svart stekyta på så att, så att den är brun hela vägen igen. Aha. Ja, det är ganska ovanligt att gilla det liksom. Ja. Det blir inte lika saftigt, så är det ju. Så det här var jävligt saftigt det här köttet. Ja. Och det kan jag tycka är nice. I det stora hela, jävligt gott. Ja. Jävligt bra smaker. Alltså det här var... Hade jag blivit hembjuden av en polare över på en grillkväll och jag får det här serviet, då hade jag varit jävligt nöjd. Ja, då är jag jävligt nöjd. Alltså, då är jag nöjd. Så, är du nöjd så är jag nöjd. Det här gjorde du bra som fan. Och du är inte en jävel som står vid grillen varje kväll en sommar liksom. Nej. Så, helst aldrig. Helst aldrig, och ha det i åtanke också. Då är jag lite impad nästan. Ja, är det så? Ja, skönt, ja men absolut, absolut. Ja, men jag får tacka för den här måltiden så får jag klara upp lite vad det blir för utvärdering här då. Ja. Och sen har jag en liten present till dig för att jag fick komma hit. Är det sant? Ja, för fan. Spännande. Ja, så vi hoppas att den presenten kanske får dig att bli tycka lite mer intresserad kanske. Vad vet jag? Jag vet aldrig. Nej. Ett litet tack från mig och Burger Store. Så lite prylar som kanske får dig att... Att bli lite intresserad. Ja, men lite intresserad. Det tror jag, absolut. Vi kan öppna den om du vill. Är det sant? Ja, men vi drar gör det. Ska jag använda den här eller? Ja, kör. Vi kör. Är det köttkniven? Om världens slöaste köttkniv. Ja, det är så. Ja. Ja, du, den här var inte vass. Nej, jag kan säga att det är knappt klassat som ett vapen. Det här är en köttkniv då. Nej, det är som julafton. Ja, men eller hur? Lite grann. Oj! Lite såser. Sån här klämma. Nipple twister. Det är alltid bra. Och här ska jag säga, ja det här kan också vara schysst. Ja. Och sen tänkte jag säga, det här är min favoritkrydda. Bästa som finns. Testa den, T-Rex. Till vad som helst. Till vad som helst. Vad som helst. Riktigt bra. Fan vad bra. Och ska vi se, här såg jag. Den här är i första episoden av den här serien. Ja. Så här står det till och med. V2, hela Sverige grillar. Nu jävlar! Kolla på det här. Den är schysst, den är schysst. Ja, det är en smoker. Mm. Ja, lite mer kryddor där. Barbecue-sås. Det är en massa prylar här. Här är också någon... vad kallas det här för? Nu glömde jag bort vad det är. Ja, men du ser ju. Ja, någon folie. Ja, jag kommer inte ihåg vad det heter, men det är folie. Coolt! Det är det. Fy fan vad jag ska grilla nu. Ja, ja men det får du göra. Så får jag tacka så otroligt mycket för besöket. Kul att se dig också. Och för er som inte hänger med, han gör ju också YouTube, så Life of SVK. Jajamän. Så där det är en massa bilar och skit. Ja men det är kul. Ja, men vill inte det hela tiden. Nej. Ja, perfekt. Så där kan jag kolla mer. Så tack jag för kan besöket. Garantera att jag inte kommer grilla på kanalen i alla fall. Jo men testa ett avsnitt. Okej, jag ska göra. Ja, ja. Du gillar ju burgare också så jag gör det. Calorie challenge. Ja. Kanske calorie challenge. Burgers. Hur många ska jag börja med? Antal? Äter du mycket? Kan du äta mycket? Jag äter mycket. Ja, men du tränar ju en hel del. Så det är, nej men försök smälla i dig 10 000 kalorier på 12 timmar. Ja. Det kunde jag typ göra när jag var 16. Så om inte du klarar det nu då... Ja, nej, okej. Jag vet inte. Ja. Då blir det ingen del 2 liksom. Nej. Nej. Du får skämmas. Nej, men grymt. Det blir all right. Hej. Görs. Hej. Ja, då är vi här i Västerås fina centrala park här. Man skulle faktiskt kunna jämföra lite med Central Park i New York då. Fast det här är väl lite mindre, men nästan lika vackert om du frågar mig. Hur som helst, nu ska vi hem till en person som är lite hemlig. Jag har fått en adress och that's it. Och sen ska jag bara knacka på. Jag har fått lite portkodsnummer och allt vad det är. Jag vet inte vem personen är, så det här blir lite roligt. Och det är en vän till mig som har tipsat den här personen vi ska hem till. Så väldigt, väldigt intressant. Och jag tänker väl att jag är hungrig. Jag är taggad på mat, grill och så vidare och så vidare. Så vi drar hem till den mystiska personen och kollar vad han går för. Ja, då har vi kommit fram till den mystiska personen och nu förstår jag vad fan det är mystiskt. Där uppe, där bor han. I ett träd. Han bor i en koja för fan. Så det säger allt, men jag förstår liksom inte riktigt hur jag ska komma upp dit. Jag ser ingen steg eller någonting där. Men jag tänker väl att vi får klättra. Häng med! Jag vet inte fan när jag ska komma upp här, helt ärligt. Det är ett jävla bamseträd. Ser ingen steg, ingenting här. Det börjar snöa också, fan. Nej du, nej, jag kommer inte upp dit.
Vi får kliva vidare. Jag vet inte, jag känner mig typ prankad eller någonting. Håller man på med pranks 2023? Kom igen nu för fan. Är det Freddes jävla skolager där uppe? Vad fan? Ja, gott folk, då är vi framme hos den hemliga gästen. Och jag tror att det här är dörren vi ska knacka på. Vi kollar. Melker? Ja. Va? Tjena, bra. Jag ska inte grilla, va? Jo. Men jag orkar. Vad är det? Jag är så bakis. Nej. Jag har liksom inte ens signat upp för det här. Nej, jag visste inte ens att det var det jag skulle dra till. Fredde skickade mig adressen och bara, du ska dra till den här personen. Han är bra på att grilla och han är rolig framför kameran. Och det är klart det är Melker och alla. Då hade jag inte krökat så hårt igår, kan jag säga. Och du bejkade bara då? Ja, lite grann alltså. Okej, okay, men vi... Men, vi kliver in, vi kliver in. Men vi löser, vi löser någonting, det. Eller? Ja, vi löser det, Ja. Men jag är dock... Alltså, jag har ju ingenting hemma. Nej, men alltså, vänta, bara så att du... Har du en balkong eller har du en grill, liksom? Jag har en grill. Du har en grill? Ingen balkong. Så alltså, jag tänker i så fall... Nej, men så här. Den här serien heter Hela Sverige grillar. Okej. Okay. Du kan ju för fan inte stå och göra någonting på teflonstekpannan. Nej, nej. Nej. Vänta. Kolla. Ja, ah, jo. Okej. Okay. All right. Ja, men den där är... Jag köper den där. Elgrill är okej. Det är ju okej. Det är ju Weber ändå. Så ja, absolut. Ja, absolut. Han är inte så ren. Nej, men skit i det. Men... Det funkar väl, eller? Ja, absolut. Fan, okej. Okay. Men har du förberett dig någonting? Har du liksom... Nej, jag har ingenting här. Du har ingenting? Får man öppna kylen och... Ja, det var ju... Vatten, chili och... Det var ju bokstavligen liksom snustort här inne, kan jag säga. Men vi drar och handlar, jag följer med dig. Och så drar vi tillbaka hit sen, så får du köra på din lilla gulliga elgrill här i köket. Jaha, jag märker. Ja. Löser vi det här? Nu kör vi. Ja. Så här ska vi ha. Ja. Men jag tänker lite så, vad är du sugen på? Nej, men det, du väljer helt själv. Det du vill göra, det väljer du. Men det gick ju lite rykte om att du har ett speciellt kort. Vill du berätta lite mer om det, eller? Alltså så här va, visst är det Fredrik som har... Han har skickat, ja. Fredde Merch skickar hit. Ja. Säger jag så här va, att det blir det här kortet idag. Det är företagskortet? Det är företagskortet som sker alltså. Okej. Okay. En liten hämnd mot Fredrik, ja, eller? Ja, jag ska inte spendera en krona på det här. Nej. Men, vart börjar man då? Kött tänker jag vill börja med. Det är du ska inte ha några grönsaker eller någonting? Nej. Äter du grönsaker? Nej, alltså om jag måste liksom så kan jag göra det, men det är ingenting jag äter frivilligt liksom. Nej, då struntar vi det. Ja, skiter vi det. Jag måste hålla lite utkik. Vad sa du? Jag måste ju kolla mig efter, för jag hittar ju liksom inte i butiken va. Vad för något? Jag hittar ingenting, så jag måste bara leta om jag ser. Aha, okej. Okay. Men har du någonting i huvudet som du tänker att det här ska ha? Ja, här har vi. Sweet chili gott. Sweet chili marinad. Ja. Det blir säkert skitbra. Nej, den här ska vi ha. Ja, marinad. Jättebra. Lite marinad. Och nu är det viktigt va? Här har vi entrecote, 400 kronor kilo. Ja, just det. 400 kronor. Ja, men det blir nog en sån där då. Alltså. Det är en entrecote vi kör på det. Ja, och ser ni här? Mycket fett eller? Ja, mycket fett. Alltså, jag och Joppe körde på faktiskt den här för typ en vecka sedan. Vet du varför? Nej. För då gillar vegetarianerna och veganerna gillar den. För det är lite grönt på förpackningen. Och det är dessutom krav och det är en liten grön blomma där. Men, och sen här, där, du vet inte hur bra köttet är. För här då, kan jag slå till det och känna att det här är schyssta grejer. Men, så. Jag ska inte äta det. Sant. Men vadå, du vill ändå få bra poäng av mig, eller vadå? Det här har du käkat. Jaha, okej. Okay. Men vad tog du nu då? Det är ju samma, det är någon entrecote. Ja. Extra noga marmorerat och möra. Ja, men det låter ju bra. Jag måste ha pommes eller någonting. Sås måste jag ha. Ja, just det. Alltså, ni får hänga på här va. Vad köpte jag för något? Sriracha, mayo, sweet chili, sånt. Då kör vi sån här. Du tänkte inte liksom blanda någon egen sås. Du ska bara, du tar en färdig. Alltså nu på riktigt ser det ut som att jag kan slunga bea och... Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Här, sriracha sås. Ja. Nu ska vi ha pommes. Pommes. Det är vi här. Glöm inte att det är merchkortet, så släng in lite annat skit om du också vill det.
Där sa han någonting. Ja, men där sa jag något. Här, vänta. Vi måste ha... Någonting som du själv kanske är sugen på ikväll. Eller du vet, du är lite bakis, sa du. Så vad fan, släng in något trevligt. Fries? Den sa ju Samuel här något väldigt bra. Det är lite efterrätt där. Eller ska den till dig, kanske? Vi får se. En till glass? Ja, just det. Var inte jag? Nej, ingen såg. Jag såg inte. Här, är så något fräscht. Till ja. Mig själv då, du får ja. Ingenting. Ja, nej, nej. Seven up. Ny kall. Oh, det här. Fan, det är så... Blueberry pear. Och sen serverar jag en trucka. Ja. All right. Ja, jag är klar. Men okej, okay, du ska inte ha någonting med nu till maten. Nej. Okej. Okay. Jag har marinad. Känner du dig helt redo här? När du säger sådär så vet jag inte. Nej, jag har ingen aning. Nej, alltså man ska inte... Nej, vi är klara. Jag sa det till mig själv förut, eller frågade liksom. Vad är Västerås liksom känt för? Vem representerar Västerås? Är det merch eller? Ja. Det är det? Ja. Är det något annat som är så här? Västerås, då tänker jag på det här. För när jag tänker på Västerås så tänker jag på merch Sweden liksom. Ja, men det är Melker och Fredrik. Det är ju du. Nej, Steam Hotel. Tja. Gurkstaden kallas vi för. Varför då? Västeråsgurkan. Det är någon gurkmärke. Alltså jag vet inte ens själv. Jaha, ja. Ja. Det är bra, det är merch-påsen också liksom. Represent. Hela vägen. Okej, men du är nöjd med påsen, vi har en bra kassa här liksom, eller? Ja. Alltså jag tycker ändå det är King Kong. Ja, men då drar vi hem till elgrillen här. Mot lägenheten igen. Ja. Har du varit med, Melker? Ja. Då är vi tillbaka. Nu är vi tillbaka. Nu ska det lagas mat, ha? Ja. Men fan, du som är lite bake liksom, kan det inte vara nice nu med lite käk också? Eller? Nej. Nej? Vadå då? Alltså, ska jag vara helt öppen och ärlig? Ja. Så har man ju cakeat det idag. Ja, du har cakeat? Ja. Så att jag är så här inte jättesugen på käk. Med risken att den kommer upp igen. Men vill du berätta lite om gårdagen? Vad var det som hände? Inget speciellt alltså. Jag bara satt här, drack rödvin. Och en massa öl. Och då mår man så här. Ja. Okej. Okay. Oftast så brukar jag liksom försvinna och inte se så mycket av hela processen. Ja. När det sker. Men här känner jag ändå att jag kommer vilja se det här. Liksom. Jag känner också att det finns ju två anledningar också. Vart ska du försvinna? Ja, nej, exakt. Ska du sätta dig på mitt rum och mitt sovrum och liksom läka? Ja, det skulle jag kunna göra. Men jag skippar nog den. Det är det. Jag kan inte försvinna. Och jag kan behöva lite moralisk support också. Ja. Fan, har du använt dem här någonting? Ja. Det har du. Good dumplings om dagen. Men de ser helt oanvända ut. Ja, men det är ju, de ångkokas. Man har bakplåtspapper och grejer. Ja, då okej. Okay. Ja, men då kan du ändå lite matlagning, eller vadå? Nej, det var tjejen. Jaha. Ja, inte jag. Okay. Jag hjälpte till, jag stod och kollade på. Ja. Tja, Melker heter jag. 21 år, från Västerås. Ni kan känna igen mig. Jag är Fredriks anställda på Merch Sweden. Jag är bakis, jag kan inte laga mat. Så jag vet inte varför jag är med här. Men om de kommer knacka på min dörr så är det väl bara att jag får ställa upp. Så att, nu kör vi. Den ställer inte här. Vi ska göra pommes. Hur lång tid tar det att grilla en köttbit? Ja, det beror ju på vår temperatur på grillen. Det här är en elgrill, jag vet inte hur de här är. Jag har aldrig använt en sån här. Eller jo, kanske en gång. Ja, men då kör vi det. Det här är ju, det är inte farligt om det blir rött, va? Köttet? Ja. Nej. Fan. Nej, då har vi inget oro oss. Nej. Alltså jag är lite orolig över hur den här varianten kommer gå. Nej. Alltså, lita på mig. Oj, han luktar inget gott. Åh, vänta. Nej. Wow. Jag har öppnat fönster. Ja, det börjar bli lite varmt här faktiskt. Ja, men Nej, alltså så. Oh my god. Nu håller jag på frä. Alltså nu. Nej. Så. Jag måste öppna allting. Allt ska upp. Får jag upp den här fönstret då? Det luktar dött, liksom. Alltså, om jag skulle få gissa hur det luktar så är det här lukten. Förstår du vad jag menar? Ja. Jag gillar såna här kreativa lösningar bara i nuet, liksom. Fan, vi gillar det här.
Okej, okay. Är grillen igång ens? Nej, nu har jag stängt av den. Ja, ja men... Nu måste du marinera köttet! Nej, men tuffa på den här jäveln först så att det blir lite drag igen. Ja, men marinera, den ska ju ligga några minuter i alla fall. Ja, och det tar väl några minuter för grillen att komma igång, eller? Han blir nej, men det är en elgrill. Så snabbt? Ja, men skitsamma. Han skulle kunna grilla på nu. Vi måste marinera köttet. Okej. Okay. Ja, ja okej. Okay. Vi får sluta hålla på. Så där. Ja, hallå. Okej. Okay. Men skojar om. Ah! Så är jag. Och nu ska vi marinera då. Välkommen till Melkes kockskola. Kan ingenting bara ha som man kan riva liksom. Det här ska man göra i en påse tror jag. Pommes. Alltså det kan inte vara så här tyst heller. Alltså det tog mig en halvtimme för mig att öppna upp den där köttpaketet. Bakplåtspapper. Jag har ju sett på de här andra börjarvideosarna. Och då står ju alla och så är så jättetrevliga och bara snackar om att de har gjort någon majonnäs som är lagrad i 7 dagar i deras liksom farmors pappas italienska förråd. Sånt håller man inte på med. Alltså mat, det är till för att förtära så det ska ner. Det är bara för att få näring. Det ska inte vara någon så massa guttigutt och... Ja. Don't drink alcohol. And he rises again. In i ugnen, det vet aldrig hur man gör. In i frysen. Alltså pommesen, det är ju 20 minuter bort. Ska man dricka öl ikväll också, det är frågan. Alltså jag har inte så mycket mer att säga. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Vi måste vänta på pommesen lite, sen ska vi... Nej, vi grillar nu! Alltså nu kommer jag igång! Håll bara allt inne. Jag var på toaletten. Då fick jag i alla fall juicy breeze-smaken en gång till. Det känns som att det ska vara typ 250 grader när man grillar. Det känns som ett bra siffra. Hur varmt är det nu? Jag vet inte, men... Det får vara. Alltså har jag någon brandsläckare vi kanske måste stänga av? Den sitter ju här. Förebyggande syfte. Shit. Jag vill skita ner mig. Så där då. Då har vi påbörjat vår grillning. Visste ni att duvor dör när de har sex? Vad sa du? Visste du att duvor dör när de har sex? Nej. I alla fall när jag knullade igår. Alltså, vad? Välkommen! Det här ser ändå gott ut, alltså. Men jag ska vara helt ärlig. Men jag ser ju att den här är snart klar. Så varför börjar jag med den här när pommesen är skitlångt bort? Oh, ska vi göra lite experiment? Jag har en idé. Jag tänkte om man skulle köra mozzarella i paprikan och grilla hela paprikan med mozzarella i. Det kanske blir skitgott. Då har jag ju den här lilla. Så. Nu så kommer Samuel få smaka på någonting han aldrig någonsin käkat i hela sitt liv. Och jag tror att ingen i hela världshistorien har faktiskt käkat. Häller ut lite vatten från mozzarellan för att de är ju så här juicy. Vi öppnar upp han helt så där. Och så skär vi ett litet... Vi skär där, skär vi. Jag måste kolla till köttet också. Alltså vi låter det bara ligga tänker jag. Det får jag klart när det är klart. Och sen, så här är min plan att vi ska liksom proppa med mozzarella. Måste ju bara få ut alla de här dåliga grejerna. Så här har vi en bit färsk mozzarella. Oj. Grilled paprika, så att säga. Så. Jag tror att vi måste göra något form av lock på den här. Sådär liksom. Så här har vi då alltså en paprika fylld med mozzarella som jag bara ska spränga in på grillen nu. Ja. Det var inte så mycket roligare än så. Där kommer grabben som har förstört allting. Nu mår jag ändå, alltså nu mår jag bra. Nu mår jag inte dåligt längre. Men ja. Sen måste vi ju ha ett upplägg. Jag har ju den här tallriken kan han få.
Ja, men jag smällde ett litet getöga här, det ska inte ljuga om. Och det såg ganska vackert ut. Jävla saftigt det där va. Den här jäveln blir intressant. Elgrill va, vilken jävla jävla grej. Fredrik, det är inte okej. Alltså jag vill inte vara med på det här. Och nu står jag här med två människor jag inte känner. Står och grillar mat som jag inte kan. Men jag sa till dig igår att du skulle behöva ställa upp. Men jag sa att jag inte ville. Ja, men Melke, det spelar ingen roll. Du behövde göra det här. Ja, och sen ligger jag här bak. Dessutom, det luktar skit här kan jag säga. Ja. Det stinker hela vägen ut hit. Ja, vem spelar det? Vad gör du? Står du och grillar inomhus? Nej, jag står och grillar i fönstret. Det är ju samma sak. Nej. What the fuck, Melke? Det är helt gud. Du är nyinflyttad här, du kommer bli av med kontraktet. Ja, men säg dem då, jag kan ta företagskort och betala dem. Nej. Ja, men prata inte om att... Nej, Fredrik kom förbi. Tjena, tjena! Tillbaka. Går du då här, Melke? Skorna! Människa! Jag behöver ursäkt. Men den här ryker ju så jävla mycket. Ja, det var inte mycket pompa man fick. Gick allt bra in? Alltså, sluta klaga. Men nu, då ska vi egentligen... Alltså, vi ska bara vänta och den här ska hålla sig varm. Och vet ni om man håller matvatt bäst? Jo, men den ska bara stå där. Och liksom... Du lägger in köttbiten i mikron. Ja, man ska bara... Ja, men jag ska inte sätta på den. Nej, okej. Okay. Den ska bara hålla värmen. Ja. Det är ju så isolerat liksom. Det är, alltså, den är proppad, nej jag lovar. Ja, men det lär jag ha smält liksom. Nej, nej, ja, men den är ju smält i paprika. Ja, jo, men okej. Okay. Fattar du grejen? Jo, jag förstår grejen, jag förstår grejen. Ja, alltså vänta och se. Är det en grej du brukar göra, eller? Vad vi... Ja. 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 Det här är många gånger fram. Ja, absolut. Det är liksom Nemas problemas. Det är ändå liksom vågat att bjuda en sån här stormmiddag några dagar innan dag. 400 spänn för köttet. Ja, men man ska lyxa till den när samerna på besök. Ja, det var skönare, sa du. Mm. Ändå imponerad, Mäske. Fan, du brukar inte vara den som liksom bjuder på dyra grejer direkt. Nej, men jag kände att det var... Idag vill jag göra det. Så att det blir kul. Till och med efterrätt är jag köpt. Efterrätt också. Mm. Nu släpper vi den här pengarfrågan. Är du klar nu? Ja, nu är grillen klar. Vi måste ta tallriken igen. Oj! Ja, men juicy. Ah! Satan! Men varför är det så blött? Vi får nog byta tallrik, tror jag. Nu ska vi kolla på pommesen också. Hur den mår. Och med några minuter till, sen är de här alltså primadonna perfekta. Nej, jag glömde köpa Alvedon. Jag tror jag tog igår, men jag vet inte. Jag har ingen Alvedon hemma. Pommesen, den får vara klar nu helt enkelt. Jag pallar inte vänta längre. Jag vill lägga mig i soffan, sova sådär. Och ja, Sampe väger ju dra om inte han får mat. Så att, det här får vara klart nu. Jag ska salta, inga problem. Lite pommes, sådär. Här har jag salt och då gör vi gör så här, det är säkert. Oj, du ser. Tur att jag gjorde så. Lite salt i salt. Bort med resten. Den här kan ju inte ligga där såklart, så vi ska flytta över den. Bara med lite här, vi ska hälla av lite så. Vi flyttar över den. Vi lägger den där. Och sen, det viktigaste av allt, måste vara lite den här starka sriracha-grejen. Här i mitten bara, bam. Bam. Sampe känns som en grabb som älskar sås, så att det här blir ju King Kong. Vi kan göra så här också, så kan han få lite fin blick, utsikt. Så, viktigast av allt nu. Det här är viktigt nu. Merch Sweden-ölen. Ett nytt och fräscht. Du får välja öglas. Vill du ha det? Eller vill du ha det? Ja, men jag tyckte kappen såg roligt. Och då gör man så här. Och nu har jag lärt mig va, att när man häller upp öl va, han ska slungas ner. Ja, IPA är inte jättegott. Nej, jag vet. Nej. Det här är en IPA. Vi står nu alltså och väntar på att ölen ska skumma ner så jag kan hälla i resten. Har du ett möke? Ja. Efter mycket om och men här då, så ska jag testa den här måltiden helt enkelt. Får vi se vad du... Nej, nu låter du det. Nu låter du negativt. Nej, men vet du vad? Vet du vad jag är sugen på? Jag är sugen på att kolla vad den här kan gå för. Ja. Så då tänker jag att
Det gör jag. Har du testat den här ölen? Nej. Nej. Vi fick den genom dagen. Det är alltså Adam på Brewbuilding som har byggt den själv. Jag gillar inte IPA, men jag tyckte den här var helt okej. Ja. Kul att höra. Det är alltså det är ett plus i kanten. Absolut, men det är inte du som har gjort den. Så du får ingen plus i kanten. Det är jag som har beställt den. Är det så? Ja. Så det vi har alltså det är en entrecô, vi har lite pommes, sriracha, mayo och sås. Och sen så har vi en mozzarella-fylld paprika. Oj, vad det där var skosur. Oh, jag måste gå härifrån. Va? Vad är det? Jag kan inte vara där. Varför då? Va? A bake. Alltså köttbiten var... Det blev lite sting i den faktiskt. Ja. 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 Vad det kul. Var. Ja. Men den var rätt bra. Det är lite för stekt va, eller? Ja, nej, helt okej ändå. Kanske lite för mycket för att vara en entrecô. Ser du? Ser du vad jag menar? Ja, han är lite skosul, han är lite grå alltså. Han är lite grå. Men jag testar lite pommes och lite av din hemmagjorda sriracha man gör. Ja. Ja, absolut. En pommes. Man är klara. Du har ju inte gjort mycket jobb med det här. Jag har ju sett vad du har gjort. Nej. Så du ska ju inte ta cred för det här. Finns folk som gör sin egna fries liksom. Ja. Men jag vill också påpeka att jag har ett liv. Alltså, jag har inte tid att ställa mig och göra mat och bry mig om det. Fast bro, du spyr, du är bakis, du är liksom vad är det för liv? Alkoholistlivet eller vadå? Otroligt roligt liv. Ja, okej. Okay. Alltså man måste ju Nu testar jag gärna paprikan. Ja. Eller heter det paprika? Paprika. Mozzarella fylld paprika. Var det något nytt? Det var ändå King Kong liksom. Okej. Ja. King Kong och King Kong, det var helt, alltså det var inte, den inte... Är inte genomstekt eller? Den är inte jättefylld. Alltså jag fick ju höra att den var helt proppad. Alltså det är ju... Jag försökte proppa den, men osten smälter ju och då blir det ju mindre, jag vet inte. Ja, jag förstår. Nej, men det är ungefär allting liksom. Absolut. Alltså paprikan var ju nog det... liksom enda och bästa du lyckades med att göra själv här. Köttet, absolut, du marinerar den, daskar på grillen. Pommesarna, noll cred. Såsen, noll cred. Paprikan, du kuttar upp den, du dunkar lite mozzarella. Lite kreativ och smäller på det på grillen. Där ska du ändå ha en tumme upp med. Alltså jag vill också tillägga att jag står alltså i en lägenhet utan balkong och grillar. I mitt fönsterbläck. Ja, det är dedication. Ja, jo, men nu låter du lite som min kära vän Anton som skyller på... Det är ursäkter. Nej, om alltså, jag hade haft det här, då hade jag gjort jättegod mat. Och om jag, du förstår vad jag menar? Ja, kan jag säga. Hade jag haft de bästa råvarorna och bästa grillen, hade jag smakat exakt likadant. Ja, exakt. Så det... Men jag tycker ändå pluspoäng att jag gör det här. 100%. Alltså. Men ursäkter, det gillar inte jag. Jag ska vara ärlig. Nej, men jag är lite ändå impad alltså. Med tanke på hela kalaset liksom. Jag är stolt. Du är stolt. Jag kommer sova bra ikväll alltså. Ja. Kommer gå och lägga mig med lycka i kroppen liksom. Men jag ska checka upp det, sen lägger jag en liten bättre utvärdering sen jag är klar. Jaha, du märker. Bra jobbat ändå. Om jag ska vara ärlig. Jag tänker inte ge dig 1-10 betyg, men det var ätbart. Det ligger lite kvar på tallriken. Det ser vi där. Ja, men jag måste äta också sen så att... Ska du äta det sen? Vi får se. Ja, men alla jag drar hem till får en liten låda därifrån Burger Store. Okay. Så lite schyssta prylar. Och det här kanske kan göra så att det blir lite bättre. Jag tänker att vi kan väl unboxa den här och kolla vad den går för. Rör du upp den här eller? Jag står och håller. Ja. Okej, så nu kommer jag alltså bli... Nu måste jag börja grilla. Ja, men alltså man vet aldrig. Ja, men det beror på. Du kniver rakt mot mig. Ja, men det får vara så. Sådär. Okej. Okej, vad har vi här då? Okej. Ja, men vi kan lägga vi ner den så här. Ner den. All right. Okej. Vi har lite såser. Hot wing sås. Perfekt. Oj. Sen har vi lite... Det är ju så här, vet du det? Man grillar ju de här. Ja, men exakt. Precis. Och jag har elgrill. Här har du någon smokerbox. Kan du kanske använda också. De här då. Den här kryddan. Okej. No cap. Det är nog min favoritkrydda någonsin. På vadå? Allt. Alltså allt. Okay. Den här är så jävla god. Den är riktigt bra. Crazy good. Den här har jag faktiskt inte testat, så jag vet inte. Här har du en barbecue-sås. Wow! Alltså det är ju ett kit som bara den ju. Ja, för fan. Sist men inte minst så har du lite folie va? En folie? Någonting av, ja, du ser ju det här på bilden. Så nu har du lite schyssta prylar helt enkelt. Så tack för mig och tack att du vill vara med. Nu är det bara... Hoppa in i sängen igen och må lite skit, spy lite
Ja, så... alltså vi får se vad som sker nu, men jag kommer nog sova. Ja. Det blir King Kong. Ja, du gör rätt. Ja, hej på dig. Nu ska vi till en grann som heter Filip och här väntas det lite kebab, vad man nu vill säga. Och det är snack om rulle. Jag sa sig inte för mycket, men det kommer vara någonting med lite kebab och lite nice sauce och så vidare. Och jag har varit jävligt tydlig med att det här ska ske på grillen. Så häng med när vi drar till Filip och käkar lite kebab. Tjena. Nu är vi framme hos Filip och det är Kaggen skriker efter kebab. Nu kör vi. Tjena! Hallå där! Hallå! Är det Filip? Ja, jajamän. Oj. Välkommen. Ja, men tack. Är det bra? Det är fint. Ja. Jag är hungrig. Ja, jag förstår det. Som vanligt alltså. Men jag ska inte säga så mycket, men jag har en liten överraskning till dig. Så du får komma med. Okej. Ja, jag kan ta skorna på dig. Ja. Är ni redo, boys? Ja, nu är jag redo. Åh, jävlar! Kommer du? Åh, jävlar! Och vad är det som händer? Sampe! Vad fan händer? Min fucking bra! Ska ju snart äta några gram och äta lite kebab. Sampe! Vad fan händer? Min fucking broder! Ska du snart grilla lite gram och grilla lite grill. Sampe! Åh, jävlar, men kom ut då, fan. Ja, tjena, jävlar. Tjena. Ja, då, tack som fan för sången. Fan, jävlar. Boys, tack som fan, det var ju jävla upptränning. Ja, varsågod. What the fuck, vilken jävla chock alltså. Men, tjack. Ja, du är hungrig antar jag. Ja, men det är jag väl alltid hungrig. Ja. Jag får alltid lite plats här någonstans med lite vad som helst. Men vi går väl ut och tänder grillen? Ja, vi kör. Jag trodde det var en liten pryl du skulle hitta, en nockoburk liksom. Så. Men vi kan ta det på en gång också. Du vet ju, du känner ju Merch Sweden. Ja. De är ju ett UF-företag. Jag driver också ett litet UF-företag. Ja. ABB Gymnasiet. Ja, men visa upp här för fan. Ja, men här har vi lite... Totten Mast, UF. Ja. Som är vd här. Så här har du äppelmust och äppelmust med kanelsmak. Ska jag ta den här till maten eller? Ja, du får ta den när du vill. Men det är nog passar bra till kebaben tror jag. Ja, men trevligt. För jag var ju, när jag körde min börjarserie så var jag uppe i Skellefteå. Men då var det ett UF-företag som också hade någon äppelmust. Nu ska vi se om den här är bättre än deras. Det ska bli intressant. Det får väl hoppas. Ja. Schysst setup här med grillen, det måste jag verkligen tack säga. Tack så mycket, du får tacka min styrpappa som har tagit hand om. Vad är det som ligger här under? Det är lite synd om den här plåten. Ja, alltså... Den har gjort för ont. Jag är inte den som ska säga att det inte är grillsäsong här, men jag har inte grillat på ett tag. Och det där ser inte jättebra. Ska jag säga. Alltså, så här, jag grillade med Joppe för typ en vecka sedan och innan det så var det tagsen för mig också. Ja. Jag är ärlig och säger det. Liksom. Det är ju mer nice att stå en sommarkväll och grilla än nu kanske. Men vissa säger att det inte går nu. Vadå inte går? Vadå inte går? Det går. Klart det går. Ja, vi köttar väl in massa kol igen här nu då. Ja. Men vad bjöd de andra på då? Nej, men det har varit mycket entrecote, potatis och lite grönsaker och någon sås liksom. Aha, okej. Eller det är faktiskt det enda det varit. När jag fick höra kebab så blev jag ändå lite glad. Du är ändå i vässan liksom. Ja, jo. Det har lärt mig under den här dagen jag varit här, att vässan. Ja, vässan. Vässan. Det är lite smeknamn kanske. Ja, Västerås. Västerås. Västerås, ja. Västerås, ja. Världens finaste stad kanske. Ja, nu är inte jag den som är den, men jag såg någon... Liten grej då om att är Västerås kanske Sveriges fulaste stad? Det har du rätt i. Det kan jag samtycka på. Ja, det är så? Ja, jag tycker inte den är snygg. Nej, okej. Okay. Jag behöver en tändare. Ja, fan du. Jag ska inte stå här och se på för mycket. Nej. Utan showen är din. Så jag får ju springa in och jobba med, tänker jag. Ja. Ja, men vi ska ju bara tända grillen här, tänker jag. Och sen så går vi väl in och fixar kebabspetten. Typ. Spett och grejer. Lycka till. Kör hårt. Jag försvinner nu. Hej. Jag heter Filip Kullinger. Jag bor här i Västerås. 17 år gammal. Går andra året på ABB Gymnasiet. Har ett stort intresse för skidåkning och tungmetall. Ska bjuda Sampe på kebab idag. Så det blir skitbra. Nej, men det var ju liksom så här... Första ordet man sa när man ploppade ut en mammas mage var ju liksom kebab typ. Det är liksom lite min specialist kan man säga. Det vi ska göra är att vi har marinerat kebaben. Så den har legat under natten så den har blivit riktigt god och fin. Jag har bakat eget bröd till Sampo också. Och så kommer vi ha lite isbergsallad och min egna speciala kebabsås. Så det kommer bli riktigt fint. Så här är brödet som är nybakat idag. Här har vi i alla fall den marinerade kebaben. Och det var så här, jag skulle ha lamm legs. Och det var helt slut. I hela Västerås. Jag fick cykla runt som en jäkla galning och till slut så hittade jag lite lamm rostbiff. Så det fick bli det istället, men det kommer bli skitbra ändå. Så det som är i den här marinaden, det är
ättika, vad 17 heter det, svartpeppar, vi har lite salt. Sen har vi lite paprikapulver heter det. Lite mjölk har vi också. Och det är ungefär det jag har. Det är lite hemligt recept liksom. Ska inte berätta allt för mycket. Som du ser har den gåsat till sig och blivit riktigt fin, så det här kommer bli... Det kommer bli riktigt under. Så bröden, som jag sa, de har jag gjort själv. Och de gjordes i morse. Det är bara vatten, jäst och mjöl. Lite socker och salt. Sen har det jäst i 15 minuter. Gnådats, jäst i 15 minuter sen igen. Och sen har vi kört i stekpannan. Och sen ska vi lägga upp på dem på grillen också. Så de får lite fin värme. Och till det här då, så ska jag servera en liten kebabsås. De som bor i Västerås, de vet ju att vi käkar inte kebab med sås. Nu vi käkar ju sås med kebab. Det kommer bli riktigt under. Den tänker jag inte säga så mycket vad som är i. För den är lite hemlig. Och sen lite isbergssallad bara för att få det lite fräschare. Det här ser lite kladdigt ut just nu. Men jag lovar, det kommer se skitgott ut sen när vi väl serverar det. Ja, men grabben känns jävligt självsäker. Han liksom, han äger grillen, förstår du vad jag menar? Det är inte så att grillen äger honom, utan han äger grillen, vilket betyder att han bestäms hur det ska göras på grillen. Och han känns jävligt matkunnig. Jag hörde lite liksom behind the camera scenes liksom. Sås med kebab, inte kebab med sås, gillar det som fan. Och jag hör liksom egna grejer, eget bröd och så vidare. Så nej, jag tror det kan bli bra. Och något annat än de tidigare jag varit hos. Så det är kul med något lite variation och liksom kebab. Men fan gillar inte kebab? Jag älskar kebab. Och sås också, den blir bra. Nu är spetten klara här då. Så då kan vi lägga undan här. Och så tar vi ut den här till grillen nu, så ska vi se hur den mår. Alltid nice att ha ytterdörren direkt i rummet, så man bara kan vakna på sommarmorgonen och grilla på en gång. Jag vet inte, jag måste vänta lite till på kolen tror jag. Sen så ska det bli dags att grilla på riktigt. Kan ta med bröden ut på en gång också. Det är lika bra. Nej, men som jag sa med lammköttet, det var inte den lättaste leken att få tag på det där. Alltså, Västerås ska skämmas för sin jäkla kötthandel, tycker jag. Jag har ingen bil. Jag har en liten gammal damtralla från kriget typ, som jag cyklar runt på. Och jag behövde på riktigt cykla kanske nästan 2 mil igår bara för att få det här jäkla lammet. Det liksom Ica Maxi Hella, det ligger på andra sidan stan för mig. Så det var värsta jävla träningspasset. Det var nästan så jag behövde typ ta PVO innan för att göra det. På alla på en gång här, tycker jag. Titta vad fint. Nu är bara njuta och kolla på de här fina gummorna som ska sitta här och gosa sig ett tag bara. Titta vad lovande. Kan låta så här. Ska jag in och hämta en gaffel? Kan vara lika bra att provsmaka en bit så det inte smakar allt för jävligt när man ska smaka sen. Så, ska vi rycka av en liten bit här. Se hur det smakar. Mm. Fan, den här rackaren, han lever farligt. Ja, men vi sätter på locket en sista gång och sen så tror jag att det är klart alltså. Jag tänker att vi gör 2 styckna kebaber till Samuel, om inte en. Jag vet inte, det blev lite kebab. Får se. Västerås fel att de inte hade mer lamm helt enkelt. Men vi lägger på de här lite snabbt så de blir lite varma bara. Tycker de här ser riktigt fina ut. Så lägger vi dem där på sidan. Ja, hur går det här då? Ja, det här går jävligt bra skulle jag säga. Ja. Ser ju vackert ut. Precis klara. Ja, det är så pass. Ja. Så jag ska bara förbereda mig för att nafsa i mig. Ja, nu jävlar. Det är här businessen börjar, så vi börjar med att ta fram en tallrik tycker jag. Så det här är de bröden vi har gjort. Lägger dem så här då. Börjar med lite isbergssallad. Titta, det ser lovande ut. Sen så tar vi lite mer sallad. Man behöver helt enkelt inte göra det så jäkla komplicerat. Det kan bli gott ändå. Nu jävlar! Okej. Det jag har här, det är klassisk Västerås kebab. Utan att göra det komplicerat. All right. Det är hembakade pitabröd, mm-hmm. gjorda i morse. All right. Och sen har vi lamm... Lammkött. Lammkött. Det var någon speciell lammkött där. Det okay. var så jäkla brist på... Det lammet jag ville ha. All right. Det fick bli något annat, men det kommer smaka skitgott ändå. Och sen lite isbergssallad också. Visuellt så ser det ju väldigt simpelt ut. Alltså bröd, kött, sallad, sås. Men jag tror att det luktar väldigt mycket. Det luktar jävligt gott här. Jag tror att de här smakerna kombinerat kan smaka jävligt bra. Jag antar att det är tanken att inte ha för mycket skit liksom. Att nej, exakt. Ha det lilla och det goda liksom. Exakt. Så jag hugger i här då. Jäklar. Okej, nu kör vi. Egen sås också, allt möjligt liksom. Här är bra. Jävlar. Det här. Jag hörde någonting förut också om man ska ha sås med kebab, inte kebab med sås, eller? Exakt.
Det här var jävligt mycket sås. Ja. Jag gillar sås. Ja. Sås är gott som fan. Men det var inte för mycket. Jag tycker det var kryddningen på köttet. Jävlar vad gott det var. Ja. Jävlar, det gjorde du bra. Men vadå, är det någonting du brukar göra hemma liksom? Egna bröd och liksom göra egen typ kebab hemma. Det är, jag har aldrig gjort det liksom. Men det kan väl hända ibland. Ja. Eller? Det är inte så att jag vaknar upp varje morgon och har en hobby och lagar kebab liksom. Men det händer väl någon gång i helgen typ att man lagar lite. Det här? Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Men berätta lite om det här. Hur tillverkar man äpplen från Västerås trädgård? Okay. Ja, exakt. Vi har ju då plockat pallat äpplen från Västerås trädgård. Nej. Vi har frågat. Och sen så har vi plockat äpplen från Västerås trädgård där och sen har vi kört dem till Körbiklosteri. Och sen har vi fått fram en smak just nu, så det är vanlig äppelmustard där. Sen har den är tillsatt med kanel också. Just det. Sen heter number two. Det var jävligt bra. Okej, och det här är då kanel. Ja, så den kommer smaka lite äppelpaj. Åh jävlar vad den luktar äppelpaj. Åh shit. Det här var riktigt bra. Det här gillar jag som fan. Vilken är din favorit av de här två? Äppelpaj hörde. Ja, jag tycker äppelpaj. Mm. Den är ju lite limited edition också. Vi gör inte verkligen. Den. Vi gör inte den mer. Det var mer till jul. Ja, den var riktigt trevlig. Så nu till våren kommer vi göra en number three med lite flädersmak. Ja, ah, okej, okay, nice. Mm. Alltså, designer, vem är smärt där? Det är en tjej i vårt UF-företag som är designer. Alltså, shoutout till henne. Alltså, det här, nej men alltså på riktigt, jag tyckte det var jävligt klint alltså. Ja. Riktigt klint. Kul med UF alltså. Nu hugger jag i här. Fan vad, men jag fick två, det var ju schysst. Ja, ja. Okej, okay. Så här. Det gäller här. Det har du typ gjort allting själv. Det var smälker. Förut. Ja. Han köpte ju färdig sriracha mayo på burk. Det är så här, hallå, vi är inte kvar i 2016 längre liksom. Nej, exakt. Egen sås, gillar jag. Eget bröd. Blev faktiskt jävligt impad av det. Och sen att du har lagat liksom, ja men köttet har legat och marinerat under natten och så vidare. Jävligt nice. Ja. Och det smakar jävligt bra också. Tack. Hur gör man såsen? Vad innehåller den? Det är hemligt. Nej. Jo. Kom igen nu. Nej, tyvärr alltså. Men vad fan, det smakar ju som en riktig ammo kebabsås liksom. Alltså en riktigt så här, nice jävel. Och då snackar vi inte liksom, Stockholm har ingen bra kebab. Nej, exakt. Vi har verkligen inte såsen eller någonting. Ja. Det är typ någon sån här sås jag vill ha liksom, på kebaben i Stockholm. Jag skulle kunna gå med den dit och pitcha in den, men om du inte vill så är det helt fine. Jag kan skicka receptet sen. Mm. Absolut. Skicka allting förutom en viktig ingrediens. Så ska jag försöka knyra ut den själv. Okej. Mission liksom. Absolut. Jag ska njuta av den här sista rackan också. Sen så kommer jag med en liten utvärdering. Men du får den här med så länge. Jävligt bra. Riktigt nice. Tack. Ja, men det där såg ju riktigt lovande ut. Han verkade ju verkligen tycka om kebaben. Jag blev personligen också väldigt nöjd med den. Det jag hade kunnat gjort bättre, det är att jag använde lammrostbiff och att Västerås inte hade något lammben. Det är det som jag är mest besviken över. Annars tyckte jag brödet blev riktigt bra. Jag fick bra färg. Jag tror den var väldigt medium rare, lammet. Så nej, men jag är skitnöjd. Jag får hoppas på det bästa. Helt ärligt, det här var bättre än vad jag förväntade mig. När jag åkte hit så tänkte jag liksom, men han kommer köpa något libabröd liksom och smälla liksom Görans kebab på det här och bara värma upp det på grillen liksom. Kött som han liksom kryddat och marinerat under natten själv, gjort en egen sås, eget bröd. Alltså jag gillar det. Utomhusgrillen, jävla känsla liksom. Bäst hittills, om du frågar mig. Det är det här jag vill se när jag åker hem till folk. Det ska inte bara vara att man daskar upp en entrecote på grillen och gör lite potatis och bjuder på Lomanders bea liksom och lite grönsaker. Det där kan alla göra, vill jag ändå säga. Det är bara att det tar lite tid liksom och allt det där. Men att stå och göra liksom egen kebab och egen sås och liksom vilka marinad ska jag ha, du vet. Det är ändå lite finger och toppkänsla, säger man så. Kanske man inte gör. Jag vill ju dra hem till någon jävel som bara bjuder på något helt sinnessjukt liksom. Friterad pungkula med väddeost liksom. Förstår ni vad jag menar? Något så här helt galet. Alltså, misstolka inte vad jag säger nu, men det är så här, något så eget. Något eget. Jag gillar det. För hur ofta gör man egen kebab hemma? Inte jag. Kebabrulle liksom. Nej. Nu är du jävligt mycket snack här. Jag vill komma fram till att jag är nöjd som fan. Det var jävligt gott. Det ska du veta. Såsen var 10 av 10. Hallå, hallå, hallå. En liten tack för att jag fick komma hit och käka din mat. Ja. Så får du en present. Nej, men. Burger Store. Och tyvärr har inte jag med mig ett helt flak, men jag hade några burkar kvar i bilen. Ja, så okay. Det blir en iskall ljusebrys, jag vet inte om du gillar den. Men jag älskar den. Du älskar den? Ja, det är jag med alltså. Ja. Så här är det faktiskt inga burgargrejer,
Men du, är det några grejer som du känner att det här saknar? Ja, vi kan öppna. Hämta en knife så kör vi. Jag ska ju till en till person efter det här. Ja. Är den rackan inte bättre än dig? För jag vill säga att du är bäst hittills. Ja, okej. Okay. Då är han till present i bilen. Så då jävlar snackar vi. Ja, det är lite grejer. Nej, men lite såser och lite... Och det som är kul, det här är liksom första avsnittet av den här serien. Ja. Som heter Hela Sverige grillar. Okay. Här står faktiskt Hela Sverige grillar. Nej. Så den är liksom brandad. Jävlar. Så det är jävligt snyggt faktiskt. Lite krydda. Du, jag säger det till alla, men den där jäveln. Testa den, våga testa den. För okay. Det är på riktigt min favoritkrydda. Den är så jävla god. Så har du barbecuesåsen där och... Och that's it. Jag får tacka som fan för kebabrullen. Det var gott som fan. Och showen, gitarrshowen, grabbar, tack. Tack, ni är med alltså. Det var otroligt alltså. Jag... Ja, ja. Nej, alltså, du vet, jag fick en chock. Du, stort tack. Nu ska vi vidare. Tack själv. Vi hörs. Ja. Hej. Nu ska vi hem till den sista grabben. Han heter William och jag har inte en aning om vad han kommer bjuda mig. Det är intressant för han har sagt tre olika adresser jag ska till. Jag vet inte om han försöker pranka mig här fortfarande. Vi är i 2023. Jag vet inte om han gör pranks fortfarande. Sista personen, jag är fortfarande hungrig. Kaggen har liksom en liten del kvar här som skriker efter kalorier. Så William, nu drar vi till dig. Let's go! Då är vi hemma hos William och jag ser ju direkt att det är grabbarna här. Kolla här. Två stycken EPA-traktorer. LGF-skylten är på, då vet man. Långsamt gående fordon. Så han har då gjort om en jävligt schysst A4. Är det kvart upp på den här? Men det tror jag det var. Två stycken här rackare. Det ska bli jävligt intressant. Nu kliver vi in. Jävla schysst kåke. Där, de är dubbel upp. Jävla schysst kåk. Fy fan. Då har vi en, tjena kingen, är det bra? Det är bra själv. Ja då för fan. Fan jag kom in. Sista mannen ut alltså. Ja jävlar, jag är lite nervös alltså. Är det så? Ja. Ja jag har några. Tjena inget. Det här det händer alltså? Ja. All right, intressant. Ja. Okej, vad är det jag ser direkt när jag kom in här? Här har vi en rödvinssås. Ja. Lite svarta vinbär för lite goda smak. Det luktar ju som fan alltså. Alltså gott. Vänta. Ja men. Ja då. Gott, ja för fan. Och vad är det här då? Grön ärtsfuré. Vad fan är det? Grön ärtor du vet. Ja. Ja. Sen har jag bara mixat det med lite ingefära och... Okej, det såg ut som guacamole först. Vad jävligt likt det. All right. Men det här det kommer inte ske? Nej, grillen står där ute. Jag har förberett lite. Där ligger köttet och... Okej. Får man kliva ut där och kika? Absolut. Så vi har lite spetskål här. Okej. Rådjurs ytterfilé. Ja, ja. Fan. Ja. Rådjur, det är gott alltså. Det är svingat. Det är jävligt nice. Sen har vi lite svamp och schalottelök. Vi ska ha lite svampstyrning. Okej. Alltså när jag skrev till dig, eller när du skrev till mig först, tänkte vi så här. Ville du helst göra någon burgare först? Är det nej, det som... inte riktigt faktiskt. Nej. Jag håller mig till kött alltså. Ja, men du grillar mycket och håller på med mat sådär, eller? Ja, jag håller på mycket med mat, men jag har inte grillat så jättemycket faktiskt. Nej. Så det är roligt att grilla ändå. Ja, för det är många som bara, fan men jag tänkte bjuda på en burgare liksom. Jag bara, nej men jag har gjort det där typ nu. Ja, nu kör vi något liksom, gör vad du vill på grillen förutom burgare liksom. Och jag trodde många skulle bli liksom besvikna, men många verkar typ tycka det är kul att få göra något annat liksom. Ja. Ja, det är roligt faktiskt. Det är sånt här man vill se. Där har vi grillen, det är det. Ja. Jag var ju livrädd också för att många bara skulle skita grillen och köra teflonstekpannan ändå. Men jag är safe nu. All right, men vet du vad? Jag låter dig köra din show liksom. Kör ditt race. Ja. Så sätter jag mig någonstans och njuter så kommer jag fram när maten är klar. Ja. Så kör hårt, kingen. Kör hårt. Tack. Jag heter William Hising. Jag är 17 år. Jag kommer från Västerås och idag ska jag bjuda Samuel på en rådjurs ytterfilé, en grillad spetskål, en svampstuvning, en grön ärtspuré och en rödvinssås med lite svarta vinbär. Han är inte bästa grillvädret idag så det är jävligt kallt. Medan det blir lite varmt här kan vi gå in och skära lite potatis. Här har jag gjort en liten, vad kan man kalla det? En potatisstack typ, som jag förberedde igår. Lägger potatisar på lager och lager. Och sen ställer den i ugnen i typ en och en halv timme eller något. När den är klar så ställer den i kylen och pressar den med något tungt. Så att när man skär upp den så får det fint mönster typ. Jag tycker vi har lite kuber av dem här. Ta bort kanterna. Sådär. Ja, så ser de ju sådär.
Ja, den här är redan ny. Packa lite svamp här. Kör vi i det här. Så nu har jag ingen stekspad eller? Kommer jag på. Det är bara svamp och schalottenlök här i. Sen ska jag gå in med lite grädde. Ska vi reducera den här grädden så att det blir lite krämiga bara. Ska vi grilla våran marinerade spetskål som man marinerar lite med honung och vitlök och lite persilja. Går det med lite peppar, salt. Den här spetskålen ska ligga på några minuter bara, kanske en och en halv, två minuter på varje sida. Sen plockar vi av den och sen ska vi steka köttet. Vi går på med lite salt och peppar här också. Jag kanske lite till där. Ja, Sampe gillar ju grisigt som alla vet. Men jag tänker på att han kanske nog ska få testa på något nytt. Byta smak lite sådär. Grilla på dem här lite till så att de blir lite mjukare. Svampen här är typ klar. Jag ska bara få stå lite här och gotta till sig lite. Nej, alltså helt ärligt hittills, det fick lite en chockering. Det allt känns lyxigt, proffsigt. Alltså, nu är inte han här, kom vi kliver upp. Alltså det här är lite av en dröm för mig att kunna ha ett sånt här utekök någon gång i mitt liv innan jag går bort liksom. Vi snackar alltså Summit Grill Center. Det här är bland det bästa du kan ha. Sjukt lyxigt. Sjukt, sjukt lyxigt. Kolla det här. Vad är det här då? Det luktar jävligt gott alltså. Så här, alltså du har allt här. Du behöver inte ha ett kök inomhus. Det är lite den här demon jag vill komma till i livet. Och sen du vet rödvinsåsen och den där gröna grejen han höll på med där inne. Alltså det ser ju jävligt proffsigt ut. Det ser bra ut. Och det är återigen det här jag letar efter. Jag vill hitta folk som skapar sina egna grejer. Jävligt kul. Han står här. Det är, jag gillar det här. Jag tror fan vi kan ha hittat en mästerkock kanske. Och det här är också en grej som man vet att det är seriöst när man kollar temperaturen på köttet. Då vet man att det är inga jävla lallerier och bara, nej men jag höftar lite liksom. Det kan man göra. Om du är bra på att höfta så höfta. Men det här är liksom, det här är noggrannheter och det kan vara bra. Det kan vi göra bra. Jag har en bra känsla in my kage right now faktiskt. Det ska jag säga. Jag tänker vi ska steka lite potatis nu så att vi har allting gjort för sen när vi steker köttet. Eftersom köttet vill vi ha till perfektion. Det är ganska bra ut ändå. Smaka av den här lite snabbt också. Ska vi dra och grilla lite kött? Ska vi stänga den? Vi ska få köttet där till en perfekt medium rare. Klockan är vid typ 50 grader, kanske låter den vila några minuter, upp till 52 kanske. Det här blir riktigt nice. Alltså jag får fan inte ge bort mig. Jag går i restauranglinjen så alltså, om jag är bort mig nu då fan skämmer jag ut mig alltså. Det är inget bra. Så vi kollar här, vi kan plocka den på den här då. Vänder den om. Jag tror fan den här kan vara bra alltså. Snart. Ja, en bit kvar i alla fall. Ja, det är en bit kvar. Nu tror jag vi kan plocka den här faktiskt. Nu måste vi gå in med den här snabbt. Lägger vi ner smörklick sådär. Lägger runt folie. Får den ligga där och vila ett tag. Potatisen. Ser bra ut. Så ska vi värma på allt annat här nu. Men jag jobbar ju liksom på restaurang också så det är ju dåligt om jag skämmer ut mig nu liksom. Så lägger vi upp potatisen. Då
Får vi se om det här är bra nu då. Ja, jag kunde ha plockat den lite tidigare alltså. Ja. Det blir som det blir. Tänker vi köra typ 4 bitar. Kör vi sås. Kan vi köra lite. Det här är där. Ja, det är klart. Då kör vi. Aha, aha, aha. Okej, okej, okej. Men vänta lite. Nu börjar vi snacka på riktigt här. Jävlar! Fan du. Alltså visuellt så börjar vi snacka mästerkockar. Är det så? Ja. Det är roligt att höra. Ja, nej, men alltså på riktigt nu alltså. Ja. Okej, men då vill jag veta vad har vi framför oss här? För det luktar jävligt gott, ska du veta. Vi har en glazad spetskål här. Vi har ett grillat rådjurskyttefilé. Ja. En potatis, en liten potato stack som man har lagt så här skivor med potatis uppe på varandra. Så. Ja, ja. Och man har stekt dem. Grönärtspuré. Rödvinssås med lite svarta vimer för att få lite av det vilda. Ja. Okej. Okay. Det här var ju jäkligt gott. Det kan jag säga. Såsen var riktigt bra också. Riktigt bra. Mm. Jag gillar liksom att det här har sin egna lilla gojs på sig. Det här som man rödvinssåsen och grejer. Okay. Men all right. Och den här ska vara... Vad sa du? Vad var det här? Det är en glazad spetskål med lite honung, vitlök och persilja bara. Okej. Okay. Den var bra. Är det så? Den var riktigt bra. Okej. Okay. Jäklar. Alltså jag är ju van vid att käka mycket liksom grisig, kladdig mat liksom så här. Det här är ju fint liksom. Riktigt nice. Jag har hört mycket om den här potatisen. Har du gjort det? Ja, att det ska vara någonting som du har lagt mycket krut på. Ja, jag började med den igår faktiskt. Åh helvete. Åh jävlar vad gott det var. Satan i gatan. Det är så mycket smaker. Ja. Och den är så mjuk. Man bara... sjunker igenom det. Men alltså, hur har du blivit duktig på mat? Så här? Är det någon... alltså, jag går ju, vet du, restauranglinje. Alltså, jag misstänkte det. Jag tänkte fråga det, men han kanske inte gör det. Men okej, det är det. Ja. Så mycket är därifrån, eller? Ja, mycket det. Och sen är det typ... alltså, det är mest typ YouTube och grejer. Alltså, man kollar ju mycket typ så här Instagram och YouTube. Och så man lär sig i skolan också. Har du någon kock som är så här... gillar du liksom Gordon Ramsay och sådär? Eller finns det någon som är king liksom? Jag har inte riktigt någon så här... jag tittar på många, men... ja, men den här maträtten, är det liksom någonting du har freestylat fram själv och bara, jag tror allt det här blir bra tillsammans, eller? Ja, typ, alltså jag tänkte ut den här... ja, när du skrev till mig, då tänkte jag ut lite vad jag skulle göra. Wow! Det här är ju sjukt jävla gott. Alltså, riktigt jävla bra. Sant. Alltså... Nej, men du ska ha den alltså, Alltså, det var... roligt, alltså, bra som fan, verkligen. Ja, och sen, ärligt talat, jag säger det ändå, alltså, det, man käkar mycket med ögat också, det gör man, ja, absolut. Mycket. Och det här är jävligt bra för ögat, det kan jag säga. Så lite potäter, lite kött och lite av den här. Vad var det såsen, den gröna? Det är grönärtspuré. Så var det, Så man bara kokar lite och sen mixar med lite grädde och så. Fan. Jag skulle få in den på en sång. Jag vet inte vad du betalar för det, men jag har betalat mycket för det. Ja, jävlar. Jag har blivit jävligt nöjd. Alltså, det är så här, allt smakar väldigt mycket också. Man får in i munnen, det blir bara uff. Det är riktigt bra alltså. Riktigt jävla bra, det ska vara. Ja, vad roligt. Köttet liksom saftigt, nice. Det är inget torrt skit liksom. Det är, jag är jävligt impad också av potatisen. Men det är liksom tunna, tunna skivor som jag ser här. Ja, sen mellan varje lager har jag lagt på med brynsmör och timjan. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Ja, men jag ser det. Alltså... Alltså, ni som kollar här. Oavsett vad ni tänker och tycker. Jag lovar er, det här är helt brutalt gott. Alltså jag säger det här nu, det här är det bästa. Det är det bästa. Ja, nej, men du gjorde det riktigt bra här. Nu vill inte jag roasta liksom någon annan här. Melke var ju liksom jätterolig, han var ju en karaktär och så vidare. Men det är en jävla kontrast om man jämför bara liksom. Kan vi bara klippa in några sekunder av Melke här, så får vi bara se. Så det var ju kul. Melke var ju en charm i sig liksom och han körde sitt. Men alltså det här, helt annat. Helt annat. Ärligt talat nu, vill du ha någon restaurang i framtiden? Vill du... Ja, alltså det är ju typ drömmen att man sätter upp när jag gör restaurang. Ja, det tycker jag absolut du ska sikta mot. För det här var även riktigt nice. Det är så här, burgare, det är skitkul. Jag älskar burgare också, men vi har otroligt mycket burgarhak nu. Ja. Nästan så att vi är så här, okej, det är fine, det räcker nu liksom. Vi behöver få in lite andra typer av rätter liksom, så det var bäst i det avsnittet. Jag säger det, hands down. Det är otroligt bra. Så min utvärdering, alltså jag vet inte riktigt vad man hade kunnat göra bättre. Det är, om du känner någonting, har du någonting helt spontant så är det bara, fan. Det hade jag kunnat få till lite bättre. Spetskålen kanske hade fått till lite bättre kanske. Jag tror att det varit lite hård, eller?
Den var lite hård på vissa ställen. Ja. Ja, det var lite, absolut. Här uppe var den ju jättenice. Mm. Men sen, jag är inte proffs på det liksom. Jag vet inte hur en bra spetskål ska smaka liksom. Men här uppe var den ingen på den. Allt annat, alltså jag... Ja, återigen otroligt gott. Tack så fan. Det verkar som att Sampi gillade det, men... Jag tyckte att spetskålen kunde jag grilla på lite längre. För den var, jag tror att den var lite hård, men annars kött. Det är som att Sampi gillade väldigt mycket. Så det är ju väl alltid roligt. Där är vi, där är vi. Okej, då kommer tomten här då. Vad jävlar. Där är vi. Jag har ju ett paket till varje person jag är hem till. Ja. Sen har jag ett lite större till vinnaren helt enkelt. Ja jävlar. Och det är ju du som är vinnaren. Är det så? Det är du. Vad roligt. Så en gåva från mig och Burger Store helt enkelt. Så jag tänker väl, vi öppnar upp vinnarkittet tycker jag. Ja. Och så kollar vi vad som finns här. Jag tror vi behöver en kniv här. Okej. Okay. All right. Då har vi... Saltan. Lite schyssta pryd. Jävlar. Här har vi... jag ska vara ärlig och säga att jag vet inte exakt vad som är här i. Nej. Men det kan ju vara... Jag antar att det är... grillpinnar, ja, spett. Ja, jävlar, nice. Såna här. Ja, vad nice. Och det som är kul med det här. Här är ju brandat. Jävlar. Det är brandat, det är brandat. Sen har vi hela Sverige grillar. Här också. Det här är då en... Du kan ju smasha samtidigt som du kan... Ja. Det är ju jävligt smart. Den är riktigt grym faktiskt. Ja. Jag har en sån hemma, den gillar den som fan. Nice. Ett förkläde. Det är schysst. Jävlar. Ingen mer här i botten. Ja, nice. Och sen så har vi till paket här. Vad jävlar. Och här har vi... Ska vi se, jag kan ta den där. Bam. Så. En sån här liten rackare. Ja, det är nice. Vi har såser. Jävlar. Sen har vi en sån här smokerbox. Också brandad. Ja, det är nice. Ja, det är ju riktigt schysst. Sen har vi det här. Jag har ju aldrig använt sån här, så jag är inte proffs på det. Ja, det är sån här man röker med, va? Ja, precis. Ja. Så jag vågar inte säga exakt. Fan, vad nice. En grillkrydda. Nice. Vet inte hur den smakar, men jag sa som jag sagt till alla andra. Det här är min favoritkrydda som finns. Är det så? Testa den här. Du kommer gilla den. Eller, det vet vi inte, men jag hoppas det. Jag tycker den är bästa som finns. Riktigt god. Till allt typ av kött och grejer. En spicy barbecue. Nice. Lite sån här köttfolie där. Och that's it. Jävlar. Så det är ändå lite schyssta prylar. Tack. Så det är, hoppas du gillar det. Ja, tack så fan. Inga problem. Men fan vad kul. Alltså jag vill bara stort tack för att vi kom hit och käka. Ja, absolut. Tack själv. Otroliga maten. Alltså jag, ärligt talat nu, det här var riktigt bra. Jag verkligen att ni ska veta det. Och det är lite av det här jag söker i den här serien. Att folk gör något lite nytänkande, något eget. Och liksom lägger lite liksom själ i det. Och inte bara daskar upp någonting på grillen och bara in med pommes i ugnen liksom. Så det jag gillar att du verkligen, för då har jag antagit att du har förberett en hel del för mycket grejer liksom. Ja. Det är det. Och det märktes rejält liksom. Ja, roligt. Så jag hoppas verkligen att du, din dröm liksom med restaurang och allting, men det löser du. Stort tack för att vi kom hit. Ha det så bra. Tack för mig, detsamma. Ja, gott folk. Där någonstans är det dags att avrunda det här kalaset. Jag måste bara säga att Västerås levererade som fan, speciellt sista killen. Alltså det är helt otroligt, så stort tack. Och om jag ska komma till just din stad och du kanske är duktig på att leverera någonting på grillen, fan, skriv en kommentar, skicka DM. Men när jag väl lägger ut att nu är det dags att jag ska till Karlstad till exempel, då kommer jag skriva det på Instagram och på Snapchat. Så se till att vara uppdaterad där. Och när jag skickar ut formuläret så skriver du in där helt enkelt. Så kanske jag kommer hem just till dig. Tack som fan för att ni kollat hela vägen hit. Jag tycker det är skitkul att den här serien är igång, där folk får visa vad de kan vid grillen och att det inte bara behöver vara just burgare. Burgare är skitgott. Missförstå mig inte, jag älskar det fortfarande. Men det finns ju så många andra maträtter också i världen som man kan skapa, speciellt på grillen. Och grill är nice, det gillar vi. Tack så jättemycket för att du kom hela vägen hit. Glöm inte att tugga upp klippet. Prenumerera på kanalen om du är ny. Så hörs vi och ses i nästa klipp. Hej på er!